Det är som ett experiment. Jag skulle vilja veta om det funkar att spela under vattnet. Och om det låter annorlunda. Ja, det låter ju ganska burkigt, men kul. Det var ganska roligt. Jag ska få andra som spelar fiol och testa också. Ja, att det blir som en spelmansstämma. Ja, en spelmansstämma. Underwater.